God morgon och välkommen till dagens vlogg. Idag så är det den 29 juli och jag har verkligen precis vaknat. Det verkar hända så jävla mycket grejer idag som jag inte alls hade förutspått, så det är lite slarv puckar. Alltså jag, igår när jag gick och la mig, jag bara, fan ska jag göra imorgon? Så här, inga planer typ. Och sen så bara när jag vaknar nu så vaknade jag av att Filip och Vendela kan se sig som inte kunde det innan. Så frågade Ville bara, träffa mig och Adam. Jag bara, när? Nu? Jag bara, oj, jag vaknade precis, nu måste jag bara fixa mig för det. Och gud, snabba puckar. Välkommen till dagens vlogg i alla fall. Jag har verkligen precis vaknat. Alltså jag har seriöst kört 12 kilometer på en rak sträcka. Det var så fucking tråkigt. Och jag har skitont i huvudet nu. Jag klarade i alla fall 2:20. Och jag ska möta Ville som är här och klipper sig. Oh, och jag har så jävla så här oklar outfit jag inte alls älskar. Och så här sjukful med sminket och allting. Så att sen så dan. Jag fick lite rätt på Villes frisör. Men hittade den verkligen inte. Alltså det finns en frisör där inne som jag var kollat på. Men det var typ nedstängd. Och jag såg inte när jag ringer. Men jag tycker att det här är lite obehagligt. För att min outfit. Alltså. Det var en grabb som bara. Wow, good body, och bara kolla på mig. En som tutade och typ så här. En som budsvisslade. Och en gubbe som bara stirrade. Jag har med mig en extra outfit, jag visste att det här skulle hända. Men jag tycker inte att jag så här, har rättighet att hålla på och byta om. Alltså jag får jobba med vad jag vill liksom. Men jag tycker att det är jobbigt när folk håller på och kommenterar. Så det är vad jag ska göra, jag kanske byta om efter det jag ville. Vi får se. Det är Marcus Andrew och han har köpt två bandana som en hipster han är. Jag blev hipster nu alltså. Du ska vika upp det så att den blir lång. Oh, jävlar vad stor den var. Jaha, men det här är nice. Och sen viker du den. Vad fan, jag kunde ju bara tagit en jävla duk hemma. Så. Och typ så. Alltså fan, så att den blir liksom. Du kan det, för jag skulle aldrig. Jag kan. Ja, man kan det. Man bara rullar den. Ja, men typ så att det blir lite mer. Alltså nu ska du göra noggrannare. Men ja, ish ja, så. Ja, men vi kör. För att viker du den annars kommer den bli för kort. Vad fan, ska den här räcka runt? Det ser ut som en jävla kör över. Du kan ju knyta den. Jävlar, det var ju svinfrig! Vad fan gör det här bättre än vad som? Här var inte bra. Vi kanske ska ha den röda istället. Det matchar lite mer. Ja, men mod och ville då? Kan inte hantla den blå? Mod och ville? Nej. Han ska ha den. Men hej då, Michelle. Du ser så jävla bra. Nej, kommer du inte hem på att slå? Nej. Va? Det är lökigt. Jag firar jul med dig. Jag stängde på den ute. Och du kan fira jul. Utan vill jag roska. Var är ni? Långsjön om en timme. Men långsjön om en timme. Vad fan ska jag göra fram tills dess? Så, jag vet inte vad Filip vänder hade alltså, fixat en överraskning till mig när jag fyllt år allt. Men de är så jävla oklara. Alltså för att jag. Överraskning tycker jag är kul när jag inte vet om det förrän det händer. Men nu vet jag om att de ska ha en överraskning med dem några ett tag. Så nu blir jag bara så här, nyfiken för att jag vill veta vad det är nu. Och så de ringde mig bara, lång har vi en timme. Och jag bara okej, så gick jag och köpte till lite vindruvor liksom med lite frutti för jag har inte köpt någon lunch. Och så åkte jag hit nu då, så att egentligen ska jag vara här. Oj. Om 40 minuter, men jag har ingenstans att åka för att alltså, jag sitter här bara här och väntar för jag liksom. Jag hinner inte åka hem liksom emellan. Och då har Filip ringt mig bara. Han ringde mig, nu ringer han igen. Vänta, fuck. Hallå? Åk bort från Långsjön nu, fort! Du är inte så här. Åk nu! Jag har inte ens att åka, Filip. Jag hinner inte hem i bilen. Så ligger han på. Så nu har han skrivit, bort från Långsjön nu. Man ser utplicken, försvinn, åk iväg, nu, jalla. Var ska jag åka era fucking idioter? Jag blir så jävla irriterad. Okej, om man åker in dit kommer man, alltså det är den vägen där Långsjön ligger. Så det är egentligen lite för. De är inte ens här, vänta. Nu kan jag faktiskt se på sig vart de är någonstans. De är på hemma, när de är hemma hos Filip, Vendela. Kolla, blå pricken är jag och lilla runda ringen är Vendela. Så de är inte ens här, men jag stänger av mitt mode som inte ser vart jag är någonstans. Så nu har jag suttit här i 40 minuter. Och alltså jag hade faktiskt suttit här längre. Alltså jag har massa grejer kvar. För jag har inte kollat på min mobil på hela dagen. Typ. Så jag, alltså, jag hade liksom massa stories. Så jag både på Instagram och Snap att kolla på. Men nu fick jag sms av Filip för att han skulle att jag tog till parkeringen. Och den här vindruvna var så jävla coola. Så att verkligen asnice. Så nu ska jag parkeringen. Äntligen. Men alltså. När jag kom hit till den här parkeringen. Alltså jag står ju bara längst kvar. Det kan inte se bättre.
När jag åker till Långsjön åker jag därifrån dit, för där precis där ligger stranden. Men det är Vendela och kommer oftast därifrån så. Så de kommer antagligen liksom se min bil som de går förbi, jag vet inte. Och när jag ställde mig här, då såg jag en bil bakom mig som gjorde att min bil syntes för dem. Men den har liksom, den drog för ett tag också, så jag tror att de såg mig nu när de åkte till Långsjön. Ja. Det är bara kul. Det är ingen här. Hallå, hallå. Ställ mig här bara. Nej. Ställ dig inte där. Det kommer på böter, men du står där sen. Det kan bli en skattjakt part 2. Jag snappade ju. Eller jag och Filip åkte parkeringen. Åkte hit och skickade jag bara en check emoji. Alltså, check. Och skrev han, kolla på stolpen. Där sitter den här. Kolla stolpen. Gud vad de är helt galna. Han skrev 3 gånger. Okej, på stolpen står det. Hej Crazy Cat! Som du märker så är vi inte här. Vi har blivit bortrövade för att veta mer måste du bege dig till Casa El Casa, restaurangen. Struggle med inte lappen, smsa, snappa ej, oj! Hoppsan hejsan, hashtag slay! Aw, oh, you're the cutest. Jag hittade den, jävlar vad skogen då. Aj då, här var vi inte heller. Det sög ju, bara fortsätta leta, gå mot grillen, hashtag rådoss. Oj, herregud. Oj. Nej men gud vad oklart. Nu ska du inte leta efter oss, utan efter dina presenter. Följ den röda strecken och siffrorna i numrering. Ta med oss alla presenterna i påsen. Vilken påse. Oj, men gud. Okej. Nummer 1 är... Hoppas Tarsan lärt dig tillräckligt, för nu ska du gräva. Oh, passa kartan. Jag har ju gått på orientering så kan ju passa en karta liksom. Vad ska det här föreställa? Jaha. Det där är nog... vi såg ju några Kanada-gäster på stranden. Ska vi gå dit först? Nej, ska jag gräva i sanden. Oh, då måste jag ha någon spade eller något. Det här funkar inte. Jag kan inte gräva. Så. Som fan. Men jag ska säga, jag bara, hur fan ska jag veta vart det är sand när jag ska gräva? Det är fullt folk, vi har kort kjol samt ingen utrustning. Då skickade han bild på den här. Och det är ju bra, för det är ju precis här. Det är ju inte alltså, det är själva stranden. Åh, vänta, här är ju fan en pil. Hej! Gud vad bra. Okej, punkt 2. Nu är det dags att använda kunskapen efter fågelskådningen. Oh, så enligt kartan ska det vara precis där det går en stig till höger. Och det är väl den här då. Och använd kunskapen från fågelskådningen. Det är väl att kolla uppåt. I guess. Här är ju Brännäs, så här kan det ju inte vara. Oh my. Gud vad svårt. Vänner måste ju vara typ här, för de ser ju tydligen mig, för att de håller ju på och såhär. Nu när jag går och letar ett tag så har de smässat mig, jag bara läser för att jag kan, och jag bara, ja, vart fan är jämt? Hon bara, då ska de grillgänget som ligger och här och grillar. Så nu ska vi ha. Yes. Okej, okay, i letråden står det i närheten av volleybollplanen, och det kan man se på kartan också. Det verkar vara på den sidan som är liksom till vänster med strangen, så att här någonstans. Jag tror att det är ett sånt, ja det är det. Jag har bara sett den på hela vägen på andra leder, för att det är så jävla färgglatt. Åh jävlar vad tungt. Färgglatt papper. Det där måste vara ett ljus här, det är skittankt. Såhär frost. Nice. Nummer 4 är bakom restaurangen. Så sett den är bara enklare att hitta. Vad fan kan den ta? Alltså fan, det har jag ingen aning om. Vad är det? Så jag ingen aning. Nu är jag ju klar. Jag vill såklart också säga alltså, en miljon tack till Filip Wendel också. Precis som med Hedda. Jag tror att ni fattar hur mycket jag uppskattar det här och hur fint det är. Tack så jättemycket. Kom till bryggan! Dejligt! Tack så jättemycket, jag uppskattar det som fan. Och det betyder verkligen allt för mig. Ni är det söta små råd och gänget.
Tack så jättemycket. Ja. Vad söta ni är. Hur gick det? Det var skiken med ettan, tvåan var så jävla svår. Jag började gräva med alla eller. Men så var det kul, det hade vi skrivit på kartan. Nej, mycket kul. Åh gud, vad som är här. Det är helt galen. Okej. Tack så jättemycket. Så du får börja med att öppna dina present du har där i. Gud vad ni har planerat! Alltså sånt här gör mig så glad! My favorite candy! Thank you so much! Oh. Jag vill mest tagga på det här! Jag med! Jag blir så varm, kommer att ha något snuskigt tycker jag. Åh, det kan man ska inte vara med. Är det här någon penna? Oj, du sa det! Du är så bra på att gissa! Jag har inte sagt någonting. Slay the fan brush på Highland. Det här är perfekt. Jag behöver faktiskt lite smälta en liten vackman. Jag fick en kommentar igår bara. Ta bort highlighter på näsan. Jag bara, det skulle du inte ha sagt till mig. Nu här. Jag hade lite mycket igår. Men alltså, jag känner bara att man säger lite sådär. Nej. Min boy. Man kan aldrig ha för mycket, hallå. Nej, snälla från. Du satt typ makeup igår. Jag bara, ta mig, hade fransar och allting. Det var en crazy. Alltså vad har ni slagit in i mig? Jag blir helt såhär hurrig typ. Hur mycket tycker du att den har gått sönder? Jag tror jag för att den har gjort det alltså. Det tror jag faktiskt för att... Jag hoppas inte men... Slay the highlight! Åh, det är perfekt! Gud, det har inte gått sönder, vilken tur. Egentligen... Det alltså egentligen är det inte en highlight, men den funkar jättebra som highlight. Har du testat den, Filip? Ja, vi har testat den. Ah, you so much match! Ja! En ram! Vad är det för bild? Det här ska jag ha i min bil och bara... Du kan välja motiv! Du kan öppna! Öppna oss i resten av motiven som finns! Det finns fler motiv där nu. Åh, gud, ni är helt galna. Jag ska inte flyga dig. Oj, oj, oj. Nej, men lägg av! Är det inget du som tar igen i bilen? Oj, men så vill du ha en bild. Vi är på loggen! Andra bilden är på Medjolien! Och tredje bilden är på en kille som jag har snappat. Alltså what the fuck! Åh, oh, fy fan vad kul! Det här nu det så får du faktiskt öppna den här också. Gud, det här var så jävla roligt. Så av alla bilder som vi har tillsammans så väljer ni de här till den. Det var lite fel igen. Vi köpte den. Uh-huh. Vilken fin boxy, boxy. Jag sa att det skulle vara något snuskigt. Det här är då p-piller. Här har ni stripper set. Här har vi det. Oh my god. Här har vi lite såhär... Alltså jag sa, vi har såhär bra koll. Men gud, det här är helt bara crazy. Inbokat. Och så har vi en power king, cause what's life? Och sen den här. Ligga kan här. Hallå, det ringer. Han blev rädd. Och nu är vi så den här lilla gubben också. Nu har vi en liten sak kvar. Michelle, slay the Thailand. I can even see it in the night. Det här var början. Är det på engelska allting? Nej. Det var jag tänkt, det var när böter du fick och grät så blev plånkan tärt.
Taking spade in video ända till Beijing och kontra Beijing. Vad sa du innan? Taking? Taking spade in video ända till Beijing och kontot sa kaching. Många visningar du fick och även en liten dick. Många crushes det ju de åren haft. En som till och med ville bjuda på saft. Han var dock alldeles för kort, vilket gjorde allt lite torrt. Pojkar hit och dit, gud vilken skit. Till slut valde du att satsa på äldre och steppa upp ditt game. Att ligga med Jakob blev för lim. Din arm på Tinder fick Lukas att nappa. Han som till och med skulle kunna vara din pappa. Lägg av! I'm really proud of that. Taking din lilla älskling, inget att ha till racing. Många äventyr det blivit då man börjar tvivla på din tillit. En krock här och där som resulterade i ett stort besvär. Vad sa du? En krock här och där som resulterade i ett stort besvär. Bilverkstan hit och dit, vilket gjorde Taking till en riktig svår. Men sitt inte i yoga på så att du ska sitta såhär bara. Typ låtsas gråta. Kör då. Vem ringer du på? Det kommer ge jätteont. Nej, men du kan inte ligga på mobilen. Kolla Martin och Sara. Jag har klart egentligen, men nej. Jag kan hålla så här. Jaha. Men det står ingen skylt att man inte får parkera. Jo. Det står ju så... bara där att man bara får inte få stanna. Du måste kunna. Du vet, när du kör in här, då ser du där väntzon. Det är förbjudet att parkera. Det är skylten. Ja, jo, kolla. Okej, okay, ja. Så det har hänt mig flera gånger. Så det är bara this vid. Men gud. 500. Ja. Alltså, vad? Ja, men varför jag blir liksom irriterad på det här har hänt typ aldrig alltså, hänt. Nej. Inte här. Inte mig. Jag har stått här flera gånger. Ja. Men det är ingen som har sagt det. Alltså mina föräldrar brukar också alltid stå här liksom. Inte de bara. Öppna dörren så ska jag lägga in. Åh, oh, men gud. Ja. Okej, jag kom tillbaka till bilen nu. Han kom fram till mig. Jag satt till Luke. Vad har jag fått böter på 1 och 2 för att jag står här? Är det här det sjukaste jag har varit med om? Alltså, va? Jag har typ vägrat betala. Jag känner lite som mamma hjälper att kasta bort den. Vadå 1 och 2? Är det ett skämt? Det är faktiskt jag med om. Alltså, vänta, jag ska bara ta fram nycklarna. Okej, okay, vad är klockan nu? Den är 40. Ja, de var här för 20 minuter sedan. Ah, vad är det för skit? Alltså, jag blir så jävla irriterad. Jag tänker inte betala den här. Alltså, det här är det värsta jag har med om. Hade du betalt? Men såklart jag hade betalt. Jag... 1 och 2! Men vad ska du göra då? Du kommer ju få påminnelse i kassan, eller? Nej, när man har skrovna fot. Direkt? Eller, aha. Fast jag har fan pengar, men alltså det här är inte nice. Men kan du inte... Ah, min buss går ju typ nu! Nej men det är ett skämt, jag blir jättearg. Alltså vad är det för jävla idioter? Snälla. Det går att fira, jag måste springa hem. Ja, hejdå. Det blir bara bak, jag är irriterad, jag vet inte. Alltså de som där borta, bilen där vänster, de har alltså övningskört, fast de ser fett gamla ut efter bilen. De ser inte ut att hålla på övningsköra. Men de i alla fall, jag aldrig kommit hit, så de bara för 20 minuter sedan. Och jag fick ju böten 22 över. Så det är typ en halvtimme sen. Så
tror de också kommit hit precis efter PL-iserna drar. Om de hade kommit på mamma senare hade de också fått böter. Och då sa jag till dem, de är så jätteskadeglada. Alltså, fan jävla idiot. Ja, de började typ, de förbryter glädjetårar bara för att de inte fick en böter. Mm. Alltså, man bara, ursäkta. Mycket borde fan betala hälften. Alltså, det är väldigt vanligt att man står här. Alltså, de står liksom precis där jag står, fast mer till vänster. Och typ så här, det såg massa bilar här också. När jag kom då. Så att, kul. Vi känner inte att vi ska ringa och överklaga. Alltså egentligen, jag har gjort fel, men jag känner bara, vad har vi förlorat typ? Alltså, vi testar att ringa och bara, vad fan, jättevanligt. Alltså vi ser vad vi kan komma med. Vi kanske får, vi kanske det är såhär, vi kollar om man kan få studentrabatt eller vad som helst. Vad är en studentrabatt? Jag har såhär med sen natt och studentkortet. Kan man få lite studentrabatt? Jag vet inte min blogg ska heta. Nej. Överklagar böter på 1200. Jag har ställt oss hos Lisa. Jag är lite orolig att hon bor där, men hon bor här. Men gud, mitt hår börjar släppa. Nej, har släppt mitt hår. Gud. Vi tittar på tåget. Okej, ja. Så att svinmajs. Tack Lisa. Som fan, alltså verkligen. Jag måste verkligen ladda min bil och det är perfekt. Och sen såg vi även hennes grannar som har en affenpinscher, alltså samma hundras som jag har. Och jag bara, men gud vad kul, så här, för att ha en bild på hunden, för alltså det är en skitovanlig hundras. Så skrev jag till mina föräldrar, de kommer bli så jävla glada. Alltså, min hund var med i affenpincherbladet och allting, alltså det är svinsar. Pappa, jag älskar dem, alltså han är... Var din hund med? Ja, på framsidan och allting. Jag tar så här en så här snygg affenpincher, att han, de vill ju så här klona honom allting. Alltså de är helt galna. Alltså uppfödarna bara, snälla får vi ställa ut honom på hundmässan? Alltså, och mamma bara, nej. Men alltså de vill verkligen, han är verkligen så här fin hund. Och tydligen så är det där liksom, alltså jag känner hans, eller barnet i familjen. Oh, ja. Nu ska jag gå på tåget. Oj, det var... Och jag har fått om också. Jag är jätteglad av din kompis, den bästa med den här. Ja, Freja kanske vill hyra ut till en moppebil, det kanske Filip vill. Ja, om hon kanske ska hyra ut till moppebil i... ish ett år. För hon ska till Spanien. Och alltså, om hon vill hyra ut till mig, jag kommer bara, alltså jag kan betala hur mycket du vill. Alltså, feel free. Alltså. Nej, jag har ingen tops med mig. Alltså, mitt hår. Om du ser den här videon, alltså cry baby cry. Alltså, please. Jag har körkort. Jävlar vad långsamma. Okej, okay, first impression på nya centralen, Stockholm City. Åh jävlar! Så vi på spårvagn nu på väg in mot Gröna. Vi brukar egentligen ta båt, eller brukar gjort det en gång. Men vi brukar göra det, eller ja, på det. Ja. Men den typ gick inte, vi åkte ut på en tåg och sådär. Så vi åker här istället. Men ja, och jag la upp en bild på Queen Snapchat som är så här halvprivat Instagram, typ på din följning om ni vill. Och på böten, och bara hur ska det här gå? Alltså min tredje böter på 2 år typ. Och då skrev min kompis Linnea till mig som jag var med i förrgår tror jag, i den vloggen. Och bara, min pappa kände vdn på det företaget, lalala. Jag bara, men gud, så här, hon tror att jag ska prata med honom och se om man kan få den avskriven. Alltså hon kunde inte lovningskloppen, det skulle vara så kul om vi gick igenom. Bara få min böter avskriven, så alltså, fucking nice. Men, ja, hur känns det? Jag tycker bara att det känns så himla underbart. Det finns sådana människor som kan engagera sig så mycket där. Jo, men nu ska vi uppleva en väldigt trevlig kväll här på Gröna. Med lite kändisar, förhoppningsvis lite youtubers, som att man ska sjunga. Ja, det är så jävla sjukt. Det är liksom hans låtar. Det fan är lite härligt tycker jag. Men bättre än Awakening tycker jag. We're awakening. Du har aldrig känt. Vi är på storhus nu och det börjar inte vara 12 minuter, men vi får typ platser. Skit bra, Emma sen här bara precis innan. Varför är det så trött? Jag har varit igång hela dagen. Jag har liksom riggat upp en hel skattjakt i dig här. Oj, jag hoppas det. Mat och så bara går med ens kompis iväg. Man sitter helt ensam och bara hallå. Ja, vi spelar på Donken nu, jag precis beställde mat. Som vanligt beställde jag på mig idag. Vänta nu. Jag står och väntar hur länge som helst på toaletten.
på två toaletter dessutom. Och på ena toaletten ser man att det är någon som rör sig jättemycket. Så jag bara, alltså, vad som händer? Och sen så har jag liksom börjat spola så här. Så jag bara, äntligen. Så tar det ännu längre tid. Jag bara, men gud, vad är det här? Och så öppnas dörren äntligen. Ut kommer ett par, tror jag. Jag antar det. Alltså, jag hade liksom inte gått på toaletten med Michelle. Kanske på fyllan, men... Nu ska jag slänga, sen när jag torkat mina händer ska jag slänga pappret i pappret. Där ligger det. Sen, alltså från tamponger. Ja. Typ en använd mensk. Jag tror det finns en kondom. Ja, men det låg inte. Jaha, om det var droga. Men gud, jag inte han typ till eller jag bara... Det är så jättekonstigt bara. Och så luktade det jätteäckligt. Vad sa du? Och så luktade det jätteäckligt. Och här hade såhär rivstor här, men bara, oh, oj, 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 oj. Alltså det var såhär, det var typ såhär färskt, för det typ blödde. Nej men gud. Vad gjorde du? Tappade mig. Nej, det är ju roll, vafan. Nu ska jag också vlogga. Nu ska jag också vlogga. Om ni vill veta hur Michelles kamera ser ut, ser den ut såhär. Om ni vet hur det umgås med oss, så är det bara att filma allting på gången. Nu har vi kollat på sommarkriset och det var finito. Men nu sitter vi här och äter en middag McDonalds. Och jag fick en stor pommes fast jag inte beställde. Just det, kan vi säga. Han fick en stor pommes istället för mellan. Ja, men jag fick en stor pommes fast jag liksom inte beställde det. Alltså betyder det att han vill ha mitt nummer. Probably. Men nu ska vi bara äta och sen så beger vi oss hem. Hela en går. Nej, men nej, jag får inte som du gick innan. Hela. Okej då. Tunnelbana. Nej. Alltså vadå, vi ska liksom dit, det är inte så... Jag vet inte vart om det är rätt. Det här är fel tror jag. Men jag tryckte ju neråt, mellanplan. Vi kommer åka ner till sällan kont- Oh, nej. Jag har aldrig åkt hiss vid T-centralen. Nej, inte heller. Okej, i alla fall. Jag får komma lite i chock över hela böter-grejen. Alltså, och Filippa, vadå? Det enda jag tänkte på var att du kunde få pengar. Massa visningar, men alltså... Det var det hon också tänkte på. Det första hon gjorde, det var att ta fram vloggkameran. Ja. Inte såhär börja gråta eller drabbas så panik. Alltså, vloggkameran direkt. Men jag höll på att börja gråta när jag fick böten. Fortsättningsböten, men alltså, det är helt sjukt. Alltså, va? Ett och två, alltså, det är fan mycket för att alltså, det är en sån liten grej. Men en liten update om hela Linnea. Linneas pappa känner ju någon där, va? Alltså, jag tror att... Eller hon... Alltså, enligt henne... så har jag fått böter, alltså fel, för att jag ska inte få böter för det. Men alltså hon sa ju det och allting, att det, jag gjorde det var inte olagligt. Så förhoppningsvis stämmer det och förhoppningsvis får jag, behöver jag inte tala. Det skulle vara hjälp här, kan du säga det? Du blir sjukt, bara. Nej men jag letar efter stänga människor. Oj, gud. Jag går inte bara. Alltid på sin vakt, alltid. Men jag, alla som bara, så kommer sitta, jag så gud, så jävla oklappat ingenting. Varför är ni överdrivande som i helvete? Jag brukar bara överdriva... rakt ner liksom som man framme. Ja, alltså jag brukar överdriva mycket, men vadå, det här var inte ens svårt. Ja, det blir så vad. Nej, det går det nu. Vi kommer inte hinna. Jo, jag väntar. Vadå, det här ska... Vi ska inte till Nynäs. Alltså, vad här går det 30 minuter annars? Oj, hoppas ni att... Hinna för helvete. Kolla hur jag springer. Jag fick en hel del visningar på min förra video när jag fick böter. 154 000 för att vara exakt. Filip, snälla, ha fokus, snälla. Okej. Och då fick jag också en hel del hatkommentarer om att jag var liksom en egentligen bitch. Så att jag inte, att jag var hemsk och nästan lite dödshot också. Så att snälla, skippa den här gången. Tänk på behandla andra som du själv behandlade. Oh, du säger redan, vet att den kommer få jättemycket. Nej, det säger jag inte. Jag menar att om det kommer en liten eparagge från Norrland nu så får ni gärna hålla er åt för er själva. Eller gå till någon som faktiskt bryr sig. För jag tycker inte att det är okej att sprida hat på internet. Gör det som era föräldrar hade varit stolta över er liksom. Och kom ihåg och kolla på den här uppe i handen sen jag fick bäst frågan. Nej, andra hörnet. Nej, vänster hem. Nej. Ja. Vänster är där, för mig. Jag tror att det är här, men... Nej, det ska vara mot den där gubben. Jag tror att det är här, men okej, om jag känner det här. Det jag vill säga är att, ni kanske hoppa. Alltså, lär du inte dina misstag? Du har ju förbättrat tre gånger.
Först fick jag en böter glömde p-skivan, sen fick jag en böter för fortkörning. Och nu fick jag en böter för att jag såg på fel parkerat, alltså en vändplan. För jag har ju lärt mig mina misstag, jag kör typ så här 25 på 30 vägar nu. Det är bara att jag får ju böter för andra grejer liksom. Men nu känner jag att jag har fått böter för alla möjliga grejer inom trafiken. Så jag hoppas jag inte får mer böter. Hej! Övervakningskamera. Oh my. Du har visst att två pluppar. Ingenting, kameran är jättelätt. A lot of new subscribers. Oh, every time I check Google AdSense, I wanna the man come through. Okej, okay, nu ska jag köra hela våran YouTube-låt som jag skrivit. Det kommer komma en musikvideo på det här, vi måste göra det. Ja, det var, om ni vill, om ni har tips på bra lyrics, kommentera ner så kan ni få med mig i vår låt. I wanna be a billionaire, subscribe to my channel. Och nu vart det tyst här också. We make a whole vlog and challenge. I wanna be in the thumbnail of Amish latest vlog, so I can gain a lot of new subscribers. Oh, every time I check Google AdSense, I wanna the money come through. Oh, och sen oh. And a new video every night. Oh, you go every, every night, som vi hade. Det var kommit. Åh, oh, de sjöng så i visstaten. Vi skippade låten när vi var på Hulings konsert i Södertälje. Och nu så glömde vi bort typ alla leks. Nu vi skriver om det, kommer jag ihåg. Every oh, oh. Night. Oh. Oh yeah. So check it out. You won't be disappointed, cause we're the best YouTubers. Oh. Nej men alltså jag har det här i fingrarna. Alltså skriv fort som fan. I've got my red dress on tonight, dancing in the dark in the pale moonlight. I've done my hair up real beauty queen style. High heel song, I'm feeling it out. Oh God, nothing, nothing scares me anymore. Kiss me out before you go. Michelle, ja? Hur solet är det egentligen? Men alltså, när man är med dig i en solsål som dig, då är, måste man såg så jämt. Och kanske kommer någon man känner igen och man vill liksom bilda. Jag säger bara, jag är en solstråle som strålar ut alla. Jag måste berätta en rolig historia. Men vänta, han dansar väldigt långt så man vill ju liksom ha sina shades att se liksom. Så man inte måste ta för mycket bilder. Yes. Nu ska jag berätta en rolig historia. Min lärare, jag, eller vän skickade en snap till min lärare, alltså min gamla så franska lärare, på Snapchat, för jag har den på Snapchat. Och så svarade hon idag liksom så här, typ 24 timmar senare och bara, röker du? Jag bara, nej, vadå då? Hon bara, det såg ut som att du höll en elcig. Jag bara, det kan ha varit sugrör för jag drack typ cola. Nej. Svara inte. Men vi ses sen i nästa klipp. Åh, nu kan jag rita. Men fint att jag inte kan rita. Man kan bara rita om det är åt andra hållet. Så. Mina ben. Nej, men nu försvann. Alltså, jag får tänka. Skit i det. Så, vi är... Vi har hämtat upp bilen från Lisa. Och har även varit hemma hos Ebba lite mer snabbt. Vi sitter kanske i cirkus max 5 minuter. Och så har liksom bara hej typ. Fick jag snabbt Martin. Ja, för Martin. De källar om Vanilla och... Ebba för dig. Och nu är vi bara ute och ska köra hem till dig. Vi vill skicka ett stort tack först till Filip Vendela för den fina surprisen. Sen till Linnea för hjälp med böten. Och sen till Lisa för hjälp med laddningen av bilen. You the best. Oj, vilken blick. Knat om min vlogg har orkat. Vi ses på... Jag kommer inte ses för jättelänge, för imorgon kan jag inte. Jo, men du kan ju visst imorgon, du kanske kan. Jo, just det. Om inte Tanja kan. Så jag kan kanske... Andrahandsvala! Ska vi ses om inte Tanja kan? Ja, gärna. Nu är det dagen efter och vi sågs i alla fall! Vi har jobbat bara idag och har inte vloggat, så blingar vi nu. Ja, hon försov sig till jobbet. Shh, stopp.
Jag vill bara tacka för att ni kollade på dagens vlogg, så ses vi. Kom ihåg, inga hatkommentarer och kolla på alla vis. Inga hatkommentarer, sprid löv, sprid kärlek. Hashtag mitt och sal min nedskors. Men gud. Jag fattar inte vad YouTube-drömmet handlar om. Men sluta filma så nära. Puss och kram. Stay flowers, I love you, bye.